Follow fire, Mike! Hej på alla glada människor! Välkomna till ett nytt litet avsnitt av Fire Mike utan paket. Jag vet faktiskt inte vad det kan vara för någonting idag. Det känns märkligt som katten. Men som vanligt så är det mina älskade wish. I wish you, I know what it was. Men va? Ja, där kom den. Yes! Då ska vi se vad som jag har i det här lilla paketet. Om jag har något i paketet. Där tycker jag att det är en påse. Två. Fyra. Det var inte mer den. Jo, det här. Jag ska visa vad det är. Det är såna här små. Så små. Vad kan man säga? Mässingsgrejer. Så det här uppe. Vi kan se. Japp. Den är åt andra hållet den rackaren. Nej, det är inte alls. Ibland är jag dummare än vanligt. Ha. Den sidan där, den svarta. Den sätter man på cykelventilen, skruvar på. Och den här, övre delen, den passar till tryckluft och liknande, till, eller en pump om man det, till bilar. Så man kan använda bilpumpen till att pumpa cykeln med. Det är jävligt smidigt om du har en kompressor. Och bara en bilventil eller en bilpump. Så bara en sån här på cykeln och så bara... Pshu, smaskar man i massa luft i däcket. Skitsnej, smidigt det. Och jag älskar dem. Jag har haft dem innan men jag har börjat tappat bort. Så att jag skaffar en annan. Så de här kan jag väl rekommendera. Skitbra är de. Lätt 10 av 10. Ha det riktigt gott. Tjingeling.